Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nika Grian. Jag ska gå igenom maximi- och minimiproblem. Det är inte så lätt faktiskt den här. Du ska applicera allting som du har lärt dig. Och det är jättemycket. Det här kapitlet är väldigt, väldigt långt kapitel. Så, ja, vi får väl börja. Jag skulle kolla här först. När man ska lösa problem så teckna ett funktionsuttryck och ange definitionsmängd. Derivera funktionen och bestäm derivatans nollställen. Avgör extrempunkternas karaktär. Bestäm största eller minsta värde. Det är den som vi ska titta. Om vi skulle använda här nu då, så har vi redan uttryck, så vi behöver inte göra det här. Det första som du kan se i din. Värdet vid kronor av en vara ges av funktionen v av t lika med 350, därmed 25 t upphöjt till 2. Så det här med 500 t, där t är tiden efter år 2000. Bestäm varans minsta värde. Så skulle vi titta om vi skulle ta v av t är lika med 50 t för den. Så det här med 500. Okej. Okay. Och då tar vi 50 subtraherar med 500 är lika med 0. Så har vi 50 är lika med 500. Så har vi t är lika med 10. Det är ju, den här visar ju, om vi skulle ta v' av t, v' menar jag, av t, då har vi 50. Och det är ju större än 0. Så har vi minimi. Så vi kan använda t-värde därför att vi har minimipunkter. Så har vi v av 10 då är lika med 3500. Och därmed 25 till 10. Upphöjt till 2, så tar vi 500, multiplicerar med 10, så har vi 3500, adderar med 2500, så tar vi 5000. Så har vi, vad blir det, 5000, 6000. Så det är med 5000. Så minsta värde är ju 1000. Kronor, om man pratar om kronor här. Ah, ja, det är ju vi är kronor. Okay. Så ska vi titta mer det här. Finns det här i din bok? Inte exempel dock, men jag läser här. Figuren visar undergradskurvan f av x är lika med 4 minus x upphöjt till 2. En rektangel ABCD har två hörn på kurvan och två hörn på x-axeln. Se bilden. Och den här första frågan här, eller uppgiften, teckna rektangelns area som en funktion av x. Så ska vi titta på A först. Okej. Okay. Så har vi, om vi säger att från den punkten till den punkten är ju x. Därför vi skulle ha x där. Det betyder höjden. Om jag ska sätta in x i den här. Då har jag 4 minus x upphöjt till 2. Så arean på en rektangel är ju basen gånger höjden. Så a av x är lika med basen är ju 2x, det finns x här också, multiplicera med 4 minus x upphöjt till 2. Då har vi 8x, så tar jag med 4 är 2, x upphöjt till 3. Okay. B, vilken är definitionsmängden? Ska vi titta om det är, hur kan vi hitta? Så till exempel, om jag skulle ha noll istället då så har vi 4 minus x upphöjt till 2 är lika med 0. Så x upphöjt till 2 är lika med 4. Så har vi x är lika med plus minus
två. Men vi är inte intresserade egentligen för den här negativa. Så det är vår, därför det finns ingen längd som är negativ. Så vår värdemängd är större eller lika med noll, men mindre eller lika med två. Det är vår definitionsmängd. C. Beskriv rektangelns maximala area. Då ska vi derivera den. Så a' av x är lika med 8 subtraherat med 6x. Upphöjt till 2. Så om vi tar den till 0 så har vi 8 subtraherat med 6x. Upphöjt till 2 är lika med 0. Så har vi 6x upphöjt till 2 är lika med 8, dividerat med 6, dividerat med 6 så har vi x är lika med positiv negativ roten ur 4 tredjedelar. Vi skulle ta abis nu då av x så får vi negativ 12x. Så ser du att det är mindre än 0, då har vi maximi. Så vi kan räkna direkt redan maximi area. Så har vi. Vi kan använda det positiva bara. Så har vi a av roten ur 4 tredjedelar. Så har vi 8 multiplicerat med 4 tredjedelar. Så tar vi 2 multiplicerat med 4 tredjedelar upphöjt till 3. Så om vi skulle räkna den så får jag 8 multiplicerat med 4 tredjedelar, 4 tredjedelar. Sen subtrahera med 2 multiplicerat med 4 tredjedelar upphöjt till 3. Ah, det ska vara roten ur, förlåt. Jag glömde roten ur där. Då tar jag också här i min miniräknare roten ur här. Roten ur. Ja, jag gör om. Så har vi 8 multiplicerat med 4 dividerat med 3. Subtraherar med 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med roten ur 4 genom 3 upphöjt till 3. Aha, syntax error, ser jag. Aha, där är mitt problem. Jag har istället att det ska vara så. Nej, kanske. Så fick jag. Om ni ska räkna den så får ni 32 roten ur 3 genom 9. Eller det blir i decimal 6,16 areaenheter istället för maximi area. Okej. Ska vi titta en gång till här. Bestäm triangelns maximala area. Avrunda svaret till två värdesiffror. Okej. Då har vi area är lika med. Vi har basen gånger höjden dividerat med 2. Så har vi basen gånger höjden dividerat med 2. Så a av x nu är lika med basen är ju 15, så tar vi med 2x. Och höjden är 2x. Dividerat med 2. Så 2 försvinner. Så har vi a av x
Elikamad 15 x supreme 2 x upphöjt till 2. Så om vi tar a prim av x nu då, så har vi 15 supreme 4 x. Om vi tar a bis x, så får vi negativ 4, så är det mindre än 0, det är det maximi. Det är inte på grund av de har frågat om maximal area, är att du ska vara nöjer dig att sätta in direkt värde. Det är bra om du kan bevisa det också, att det är maximi vi pratar om. Så har vi 15 minus 4x, vi ska titta vad är det för maximi. Så är 4x är lika med 15, så x är lika med 3,75. Ibland funkar hjärnan på riktigt, därför att hälften på 7,5 är 3,75. Okej, okay. Nu har vi den, så ska vi sätta in den i vår a av x. Så har vi 15, inte x, ja. Det är 3,75. 3,75, så har vi 15 multiplicerat med 3,75, sätter med 2 multiplicerat med 3,75 upphöjt till 2. Så max area på den här är 15 multiplicerat med 3,75, sätter med 2 multiplicerat med 3,75 upphöjt till 2. Har vi 28,13 eller 125 först. Vill ni skriva det cirka 28 area enheter. Inte att det ska vara i meter här. Så det måste vara kvadratmeter. Kan vi ta det sista exempel här. En bonde ska sätta upp ett staket så att ett rektangulärt område inhägnas. Området gränsar till en väg enligt bilden. Den sida som ligger närmast vägen ska ha ett staket som kostar 440 kronor per meter. Medan staketet längs de övriga sidorna kostar lite mindre då. Bäst 200 kronor per meter. Bestäm den maximala area som kan inhägnas för en kostnad av 64 tusen. Så om vi kallar den här för x, för den här för y, där är ju där y också. Så det kostar ju 440 här, det kostar ju 200 här, och det kostar också 200, och det kostar också 200 där. Så har vi, om vi tittar alla kostnaderna är ju 640 x addera med 400 i. Och det skulle kosta 64 000. Men area är ju basen gånger höjden, som är basen är ju x och höjden är ju i. Så vi ska räkna ut y här så att vi kan hitta vår funktion. Så vi subtraherar båda led med 640x, så har vi 400 y är lika med 64 000 subtraherar med 640x. Om vi dividerar båda med 400, så har vi i är lika med 2 där och sen 160, så tar jag med och vi har där 64 dividerat med 40, det är 1,6, det är 10 gånger mindre x där då. Så vårt i här är ju, så har vi a av x nu är lika med x multiplicerat med i som är
160 subtraimos un 8,6x. So Harvey, 160x subtraimos 8,6x upp till 2. Så vi ska derivera den. Så har vi 160 subtraherar med 3,2x. Om vi tar avvis på den, då har vi negativ 3,2. Det är det vi pratar om maximalt här. Okay? Och då ska vi titta på 160 subtraherar med 3,2x är lika med 0. Så har vi 3,2x är lika med 160. Då har vi dividerat med 3,2. Dividerat med 3,2. Så har vi x är lika med 160. Dividerat med 3,2. Så har vi 50. Så 50. Och sen vi ska ju räkna höjden. Så har vi x nu och den som är arean nu då som vi kan betala med 64 000 maximalt är ju 50 multiplicerat med 160 säger jag här 160 multiplicerat med 50 subtraherar med 1,6 multiplicerar med 50 upphöjt till 2. Så 160 multiplicerar med 50. Så har vi 8000. Subtraherar med 1,6 multiplicerar med 50 upphöjt till 2. Och det är ju 4000. Så vi har 4000. Om det är ju meter vi pratar om, 4000 kvadratmeter. Det största eller maximala area vi kan ha. Som jag har sagt, det är ju svårt med maximi och minimi problem. Men det finns någonting du kan träna i sidan 155 till 158, 2160 till 2170. Tänker du att läsa ekonomi eller du läser ekonomi nu, så jag rekommenderar att du ska lösa även de problemlösning för ekonomierna. 159 till 160, 2171 till 2177. Och sen efter det, då kommer det den som kallas vi för tolka derivatan 2 här. Jag ska inte gå igenom det därför att den som du behöver vara här är att du ska ha första derivatan. Andra derivatan. För att titta om det är maximi eller minimi. Men du kan också inte glömma tecken tabell. Varför det? Därför att om det är teras så måste du visa att det är en teras genom teckentabell. Så du kan rita till och med. Skissa heter det ju i den här. Och det är inte så mycket att göra här. Så 161 till 162, 2178 till 2184. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.